vi gör så här. Så låtsas vi att vi har en kopia av min kortlek här. Ja, jag ser den framför. Skulle du kunna blanda den bara? Kopian. Ordentligt. Härligt. Ja, det räcker inte. Det räcker. För alla hävdar att jag fuskar när jag använder kortleken. Men den här leken, den kan jag väl inte fuska med. Ja, som har blandat. Vi sprider den så här. Hela bordet. Om jag bara håller fingret här nu. Säg stopp. Stopp. Exakt på det här kortet. Ja, nästan. Nej, vilket var det? Jag vill inte påverka. Ta vilket kort som helst. Dra utåt. Vänta. Så, jag samlar ihop de andra. Vänd kortet och tala om vilket du fick. Hjärte 5? Helt otroligt. Gör som så. Kupera av lite av leken. Lägg in den. Ned. Ja. Lägg tillbaka. Det var knappt hälften. Hur många var det? Det var 18 och 19. Ja, 20. Ungefär. Ja, Okej, så den ligger som 20. Ja. Okej. Om det var nu så att jag skulle ha fuskat med det här. Att jag skulle använt den andra leken. Då hade jag ju liksom låter dig tagit kort kanske, Hasse. Du stoppar tillbaka, jag hade blandat och grejer. Nu har vi inte gjort något sånt. Nej. Vi har använt fantasin. Du kunde ta vilket kort som helst. Du kunde lägga det exakt var som helst i hela leken. Skulle du vilja ta min kortlek? Och sen räknar du kort från toppen, ner på bordet bara. Ett i taget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det 20:e kortet från toppen. Ja. Om det här kortet skulle vara det kortet som du fantiserade ihop, vilket var det? 1-5. Och det fantiserar du att du gav som nummer 20, då skulle det här vara ett bra trick. Ja. Det är inte så bra eller? Vänd på kortet. Det 20:e kortet från toppen är hjärtefem. Lukas, mina damer och herrar. Vilken fantasi. 4S. Jag blev tillfrågad av Johan att visa min lilla rutin med de 4 S. Vi ska ha några kort. Vi ska ha faktiskt 12 kort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kort. Nu ska jag lägga 3 kort på varje av de här S. Så vi ska se här. Så här. Vi har klöver-S, vi har hjärter-S och vi har ruter-S. Och sen har vi såklart spader-S. Det stora ledar-S om man säger så. Så nu ska jag lägga 3 kort på varje S. Som ni ser tydligt så fint här. Och resten av korten lägger vi bort. För vi behöver bara 3 kort här. Vi kan göra så här. Vi tar det första S-et. Vi lägger det upp och ner så här. Vi kan visa kortens baksida. Så här. Så. Kortet knäpper till. Så försvinner. Jag håller applåderna snälla. Så, ska vi se här. Hjärtedes. Kärleksättet Jonas. Det borde ju finnas varmt om hjärtat, men snart kommer tillskott och allt. Vi gör en snabb. In the name of love. Det är så försvann det som här du ser. Helt sonika borta. Completely. Så. Sista ska vi göra ytterst sakta för att ni ska få se hur effekten går till. Ni ska få se här. Det funkar inte för sådär. Så lägger ni an. Så. 4 kort. 4:e. Men vänta, håll i här. Här är SNR. Han har varit här hela tiden.